Nej men hejsan! Nu har det blivit dags för den årliga ostronprovningen. Och pappa, han har ju tagit, inte just hit, men han har tagit med mig och försökt prova ett ostron. Eller ja, att jag ska äta ett ostron. Ja, och det har tyvärr inte funkat, så att, jag tänker att nu ska jag prova. Men först ska jag bara lägga av mig min hatt och min halsduk. Yes, och då häller vi på lite tabasco här. Så tar vi lite citron. Och sen lite sån här, jag tror att det är lite lök, fast jag vet inte riktigt vad det är. Ja, det gick ju hyfsat bra. Jag lyckades få mig